Kring år 1900 så anställdes de första konstnärerna på de svenska glasbruken. Kosta var först ut och anställde Gunnar Wennerberg, tätt följt av Reimyre glasbruk där man anställde ett antal olika kvinnliga formgivare och även manliga. Påfågelvasen här formgavs av Alf Wallander 1914, faktiskt samma år som han själv gick bort. Tekniken kommer direkt ifrån Frankrike och var en nymodighet kring den här tiden, kring jugendperioden, och det är så kallat över- och underfång. Påfågelvasen har ett gult underfång och grönt överfång, och sedan har man slipat, etsat och graverat fram det fantastiska mönstret. Du har nu kollat in julkalendern på Öppna kanalen i Växjö. Vill du kolla in tidigare avsnitt? Gå in på okv.se.